Hej Monica, vi står här idag och ska prata lite allvar faktiskt. Det är nämligen så att IPCC har släppt sin stora klimatrapport som samlar liksom det globala världsläget och expertisen kring hur vi ska se på klimatfrågorna internationellt. Och även Klimatpolitiska rådet i Sverige har lämnat en beskrivning av en rapport som visar på att regeringen verkligen inte gör tillräckligt mycket för att vi ska kunna infria våra klimatmål. Hur tänker du kring det? Nej, men det är ju oroväckande att de här två dels kommer samtidigt då. Dels att vi får alarmerande rapporter från IPCC att för lite görs och sen kommer Klimatpolitiska rådets rapport om att regeringen nu gör att för första gången att vi ökar utsläppen, att med en medveten politik för att öka utsläppen. Det känns ju fruktansvärt jobbigt egentligen när man vet vilka konsekvenserna blir. Och i det här så känner man både ilska men också lite jävlar anamma faktiskt. Och att nu får de för tusan skärpa sig. Och vi gör det vi kan här i Karlstad och tar tag i det. Precis, om vi tittar på lokalt, alltså utsläppen sker ju alltid lokalt någonstans och det gör det ju såklart även i Karlstad. I Karlstad tycker jag att vi faktiskt bär fanan högt avseende vårt ansvar, att ta ansvar för vår del av klimatbudgeten kan man säga, som vi globalt är satta att hantera. Vill du berätta lite grann om vad du tycker vi behöver växla upp och vad vi jobbar med just nu? Ja, nej, men vi har ju sedan förra året, efter nästan ett år nu, nya mål i Karlstad. De var lite luddiga innan, men nu är de väldigt konkreta. Att senast 2030 ska Karlstad som geografisk gräns, alltså kommunen, inte ha någon negativ påverkan på klimatet. Vilket innebär att man kan jobba med våtmarker och kompensationsåtgärder och så. Och att vi behöver ha ett internt mål också för själva kommunens arbete. Och det är att vi senast om 2026, om 3 år, ska vara fossilfria i vår förvaltning. Vilket innebär att vi behöver jobba med våra fordon, våra arbetsfordon framför allt. Och stödbränslen till pannorna på Heden. Men vi är där, det kommer vara ett tufft jobb, men vi är en väldigt lång bit på väg. De stora utmaningarna som jag ser i Karlstad är ju framför allt konsumtion och transporter. Även om vi i kommunen driver på med våra egna transporter att de är fossilfria så har vi också många Karlstadbor och företag som har fordon. Och vi behöver ju ställa om så att dels att det går att köra fossilfritt men också att fler väljer andra sätt att ta sig fram. Alltså kollektivtrafik, cykel, att man promenerar om det är möjligt såklart. Nu pratar vi egentligen inte bara om kommunens verksamheter, som man ibland kan tänka att kommunen har ju ett ansvar för våra verksamheter. Vi måste också kroka arm med näringslivet, föreningslivet och alla individer och människor som bor där Ja, förstås. precis. Men alltså, jag tänker ändå att det som vi ser i IPCC och från det klimatpolitiska rådet är ju att vår tid är dyrbar nu. Det är också ganska jobbigt att konstatera att den här regeringen vi har idag, med de borgerliga partierna och även med Sverigedemokraterna som stort stödparti, inte tar sitt ansvar. Ja, men verkligen. Och också att det finns en tanke att när man tar bort. Jag såg en enkät att det är färre eller Sverige medborgare i Sverige som tror att man påverkar klimatet på nationell nivå eller lokal nivå, utan man tror att det är en global fråga. Självklart är effekterna globala, men det är ju här man gör skillnad. Vi behöver lagstiftning som styr hur vi, jag menar, sätter skatter på vad som är bra och vad som är dåligt och vad vi vill främja. Vi behöver lagstiftning som styr undan dåliga produkter. Och styrmedel, Klimatklivet, investeringsstöd till bra investeringar som hjälper oss att bygga en hållbar stad. Och så gör vi sakerna lokalt här. Det är ju mycket lokal politik också, men så vi behöver ju lira med regeringen. Så att det är väldigt allvarligt tycker jag, det som pågår nu. Men vi gör vår del och jag tänker det är många fler städer och kommuner som tänker som vi. Det här är inte rimligt längre så som de agerar. Sen tänker jag också sådär att en uppmaning till er som tittar på den här videon, det är ju att vi behöver ha många krafter, exempelvis som Miljöparti, men också inom det breda föreningslivet som jobbar med klimatfrågorna. Det finns många bra miljö- och klimatorganisationer, men även i andra sammanhang, i de föreningar som man verkar i och på de företag man jobbar på. Lyft klimat- och miljöfrågan, den är livsviktig praktiskt taget. Så jag tänker att vi har ett stort arbete framför oss och även om vi har en regering på plats nu som inte verkar prioritera de här frågorna, så ska vi göra det i Ja, Karlstad. verkligen.